Välkommen tillbaka! Nu ska vi ta och installera operativsystemet. Vi har dragit på det länge nog tycker jag så vi hoppar tillbaka till våran KMQMU Och i UTM så tar vi och trycker på den stora play-knappen i mitten. Och här nere bredvid så startar min virtuella maskin och den ser ut på det här sättet när den väl håller på att starta upp. Jag får ett val här. På vilket sätt vill jag installera mitt operativsystem? Jag kan om jag vill välja grafisk installation. Jag kan installera det med en talsyntes. Jag vill använda mig av den vanliga översta install knappen för ett textbaserat sätt att installera det hela med. Så där. Jag skalar upp det här en aning så det blir lite lättare att se vad jag håller på med. Något sånt där blir maximalt zoomat. Okej, okay. maximalt zoomat och dålig upplösning. Okej, okay. vilket språk vill jag ha? Default är engelska. språk så jag kan väl använda engelska för att installera. Jag trycker på Enter. Nästa steg. Var är jag någonstans? Ja, jag befinner mig inte i United States. Jag befinner mig i Other. Närmare bestämt Europe. Vilket land? Det här är en lång lista. För att hoppa ner i listan så brukar jag trycka på T. Nej, förlåt. Jag brukar trycka på S för att hoppa ner till Sweden. Och jag trycker på Sweden för det är där jag befinner mig. Enter. Vilken tangentbordsuppsättning vill jag ha? Här fungerar en UTF-8 strålande så jag trycker bara på Enter-knappen där. Vilken Keymap vill jag använda mig av? Det vill säga vilken tangentbordslayout vill jag använda mig av? Det finns ju många olika tangentbordslayouter. Om du har ett Ö på ditt tangentbord så har du antagligen den vanliga svenska layouten. Så jag trycker på S i listan och går ner till Swedish för det är ett svenskt tangentbord jag vill använda mig av. Det här har ingenting med språk på operativsystemet att göra. Det enda det här har att göra med är hur sitter knapparna på ditt tangentbord helt enkelt. Jag har ett vanligt svenskt tangentbord med Å, e, Ö och så vidare på så jag väljer svenska. Om du har något annat tangentbord så kanske du väljer det istället. Swedish blir mitt tangentbordslayout så jag trycker enter. Jag sätter igång och laddar in lite andra komponenter som behövs under installationens gång. Den försöker att hitta nätverket. Den försöker att konfigurera nätverket med DHCP. Och jag har kommit fram till steget att mata in mitt hostname. Det här är bara ett namn. Jag skriver in namnet Debserver. Det blir ett bra hostname. Domain name vill jag inte ha så jag bara trycker på enter och lämnar den blank där. nu ska jag läm skriva in vilket rotlösenord, det vill säga vilket lösenord ska den absolut mest kraftfulla användaren få på datorn. Jag skriver in lösenordet “Superhemligt”. Jag Kan även trycka på tab och trycka på space för att välja den nära och se att jag har valt lösenordet superhemligt. En bra idé är att titta att det står det man tror att det står så slipper man stava fel på rotlösenordet. Det är jobbigt. Så där allting ser bra ut. Jag trycker på tab för att ta mig bort till Continue knappen och trycker jag på enter. En gång till behöver jag skriva in lösenordet för att verifiera det så återigen skriver jag in superhemligt. Och trycker på enter. Hade det där varit fel så hade jag kommit tillbaka helt enkelt och fått skriva in lösenordet en gång till. Men jag skrev inte fel. Varsågod all sin dag. Full name for the new user. Ja, jag heter Christian Olsson så jag skriver in det som mitt fulla namn. Trycker på enter och sedan ska jag skriva in vilket username jag vill ha. Ja. Jag kan använda vad jag vill här. Eh, om du heter Lotta exempelvis så kanske du skriver in username Lotta. Jag brukar ha username Krille på saker och ting så jag skriver in username Krille. Eh, skriv in det du vill ha som användarnamn helt enkelt. Någonting som är smidigt att skriva in. Trycker på Enter. Sådär, nu har jag skapat mig en ny användare men min nya användare behöver ju naturligtvis ett lösenord också. Så vilket lösenord ska vi ge den här nya användaren? Jag tycker att ordet hemligt blir ett bra lösenord. Jag trycker på tab och space för att visa att det verkligen står hemligt som lösenord på den där. Jättebra! Jag har stavat rätt på ordet hemligt så jag trycker på tab för att ta mig till Continue-knappen och trycker på enter. Reenter password to verify. Jag skriver in ordet hemligt igen och trycker på enter. Sådär! Nu har vi satt lösenord på rotanvändaren. Vi har dessutom satt ett lösenord på användaren Krille. Som min användare heter om din användare heter något helt annat. så är det troligen den användaren som du har skrivit in lösenord på. Använd inte svenska bokstäver i användarnamnet. Det kan bli knepigt. Okej, nu ska vi partitionera hårddisken. Jag väljer det översta alternativet Guided Use Entire Disk. Så jag använder hela 5 GB disken jag har skapat. Trycker på Enter. Här får jag då välja om jag vill ha alla filer på en partition eller om jag vill ha en separat home-partition. Jag väljer att lägga alla filer på samma partition. Sådär, här kan jag då se hur saker och ting har skapats, vilka volymer som har skapats och så vidare. Jag ser att det har skapats en botvolym på 536,9 megabyte. Det har skapats en rotmapp på 4,3 gigabyte, det är den stora. Och det har skapat sig en swap eller ett växlingsutrymme på 481,3 megabyte. Växlingsutrymmet är det som används som låtsas-internminne den dagen som internminnet tar slut. Men vi har så pass mycket internminne i datorn, hela en halv gigabyte, så det kommer aldrig att behövas. Jag går ner och eh, väljer Finish Partition and write Changes to disk. Vill jag skriva de här ändringarna till disken jag trycker på pil höger för att ta mig till Yes-knappen och trycker på eh, Enter. Sådär. Nu ser den då till att partitionera upp mitt system i de partitionerna som är valda. Den ser dessutom till att i bakgrunden under tiden som jag pratar här installera bassystemet för datorn. Det hela går ganska fort så till skillnad från när jag gör mina PC-inspelningar så tror jag inte att jag kommer att behöva pausa och klippa speciellt mycket i den här filmen faktiskt. Så vi hoppar väl tillbaka till att se vad det är som händer och där är det redan färdigt faktiskt. Nu letar den efter installationsmedia som finns. Är det något annat jag vill använda mig av? Nej, troligen inte så jag trycker på ny knappen där. Så där. nu ska vi då använda oss av en tjänst på nätet som innehåller alla programvaror jag vill ladda hem över nätet. Och det är det sättet man använder för att ladda hem programvara på en Debian Linux-maskin. Var i världen vill jag leta efter programvaran? Jag, jag väljer den platsen som är närmast mig. I det här fallet Sweden, låter som ett bra val. Vilken av de olika platserna i Sverige vill jag använda mig av? Den översta alternativet där det står deb.debian.org är den bästa. Därför att det är en virtuell tjänst som ser till att välja den eh, spegel som, in som innehåller den snabbaste nätverkskopplingen till mig. Nu tror jag visserligen inte att det skiljer något nämnvärt på olika platser i Sverige. Och spegelbilder förresten kan eh, kan jag väl berätta vad det är för någonting också. Varje gång som du laddar ner programvara från nätet via Debian servrar så finns replikerade Debian arkiv. Alltså all programvara till Debian finns på flera olika ställen i Sverige. I det här fallet finns det åtta stycken officiella ställen som har en kopia. Så jag trycker på debdebian.org och låter operativsystemet välja. HTTP-proxy har jag inte så jag trycker enter. I bakgrunden så konfigureras nu apt Advanced Package Tool som är sättet jag använder mig av för att hämta hem programvara till min nya blanka Debian-maskin. Får en fråga vill jag med, vara med i Popularity Contest. Det finns det är helt enkelt om jag vill vara med och berätta för debian projektet vilka paket jag har installerat så att debian projektet vet eh, vilka paket som är de vanligaste. Jag väljer nej på den där. Sådär, jag får upp den där rutan. Eh, I den här rutan så kan jag då välja om det är något speciellt som jag vill installera. Om jag vill installera någon grafisk miljö och så vidare så kan jag då välja det här. Jag vill inte ha något annat än det som redan finns här så jag trycker på tab-knappen en gång. Nu tittar jag noggrant på listan för att se att det inte finns några kryss någonstans bortsett från de två nedersta. Jag vill använda mig av SSH-server och jag vill ha även standard system utilities. Så jag ser till att just SSH-server och standard system utilities är markerade och trycker på Continue. Det som nu händer är att utöver bassystemet som vi redan har installerat så har vi en del andra saker som är installerade också. Och alla de prylarna körs in i bakgrunden under tiden som jag sitter här och pratar. Och eh, där var det färdigt. Och Nästa steg är att den lägger till en Grub bootloader som är eh, en miniprogramvara som jag använder för att eh, starta upp. Och eh, jag behöver inte prata så mycket längre. Där är allting färdigt. Setup is complete. It's time to boot your new system. Make sure to remove the installation media so you don't have to boot into the new. So, ja, ta bort installationsmediet helt enkelt. Det vill jag göra och för att göra det där så trycker jag före jag har startat om. Nu ska vi se bara. Eh, nu ska vi se här. Eh, jag trycker nere i min docka så trycker jag på programmet UTM. Var har vi den? Jag får nog nästan vara vänlig och förminska ner den här. Där. Så, jag minskar ner den här så att jag ser min UTM. Scrollar ner i listan. Där det står CD-DVD och Debian. Jag trycker på Clear där. Så att jag nu har ingenting inmatat i min CD-tray. Så det står Empty här. Jag har ingen CD-skiva i. Går ner i dockan igen och visar upp min virtuella maskin och nu är jag på bra humör för det jag har gjort nu är jag matat ut CD-skivan. Ni vet förr i världen så fick man trycka på en knapp och så åkte ut en CD-släde. Det behöver vi inte längre. Sådär, continue to reboot. Ja, jag kan reboota för jag har faktiskt fixat i ordning det här med att ta ut CD-skivan. Jag trycker continue. Och saker och ting stängs av. Och sedan så startar den virtuella maskinen upp igen. Här! Jag trycker på pil nedåt för att den här skärmen ska stanna lite grann. Om jag kommer till den här skärmen. Det vill säga att det står Debian Advanced Options och UIFI eh, eh, firmware settings. Om den där rutan kommer upp. Då har jag startat datorn på min hårddisk. Nu är det min virtuella maskin helt enkelt som startar igång. Om jag istället får upp den här välja Graphic install eller install eller text, speech, synthesis och så vidare. Om jag får upp den rutan då har jag inte matat ut hårddisken. Då eller matat ut CD-skivan, rättare sagt, då är det fortfarande installationsprogrammet som går igång. Då kan jag lösa det genom att stänga av saker och ting. Jag bara trycker på Exit, stänger av min maskin och så kan jag komma tillbaka till den här rutan som vi har någonstans under här. Och eh, välja att eh, den här CD-skivan. Jag trycker på Clear där för att mata ut CD-skivan. Men nu har jag installerat mitt operativsystem och eh, det är väl dags att starta igång det för första gången. Så jag trycker på Enter-knappen. Och eh, sådär lång tid tog det att starta igång operativsystemet. Eh, Debian GNU Linux 12 Debserver TTI 1. Nu har vi installerat vårt operativsystem och om jag vill så kan jag logga in på min maskin. Låt oss säga att jag loggar in som användaren Root med lösenordet superhemligt. Och det gick alldeles strålande. Jag är inloggad. Min maskin fungerar strålande. Nu vill jag stänga av maskinen för tillfället. Jag stänger av den genom att skriva kommandot Power off. Power off i ett ord och trycker på enter. Så är min maskin avstängd. och Jag ser att den är avstängd på grund av att jag har en stor play-knapp i mitten. Jag kan nu trycka på krysset. För nu är maskinen avstängd. Jag ser här även i min bläddrade av virtuella maskinen att den är avstängd. Om jag har flera virtuella maskiner så kommer de att lägga sig en rad här nedanför mina olika virtuella maskiner. Än så länge har vi bara en virtuell maskin och det får bli bra med det där. Jag tänkte göra en liten film till med att hur vi pratar med vår virtuella maskin för att inte behöva sitta i det här tråkiga fönstret som vi gjorde där. Men jag tycker vi sparar det till nästa del. Så länge, hej då!